jag tycker att det är väldigt snyggt att, att man liksom tar över varandras liksom, melodi. Att det är samma motiv man har. Och så tas det över. Sammanflätningen där. Ja, hela tiden. Mm. Men jag lyssnade mycket igår på repetitionen, både strax bakom dig och sen så på olika distanser i mittgången. Och var förvånansvärt att samla ett ljud, måste jag säga, ut så. Det glädjer ju mig. Ja. Ja, och där i arierna handlar mer om en stämning man ska förmedla, mer om ett tillstånd på något sätt. Ja, alltså, hela min stora Maria Magdalena-sats är ju egentligen för mig, nu har jag inte talat om det här, men det är för mig egentligen ett stämningsberättande om hur det var när hon gick där runt och såg allt det här. Va? Ja. Och hennes vånder och hennes glädje i det också, men, och hennes position mot männen. Och, sen tänker jag på det här med tempo som också är viktigt när det är så mycket akustik. Och, men också för variationens skull mellan de olika satserna. Ja, det är jätteviktigt för verket är så långt så man måste ha lite fart på berättandet. Ja. Så man måste våga ta den långsamma tempi när man gråter eller någonting annat. Mm. Då måste man ju ta ut det, de svängarna ordentligt. Ja. Och akustiken gör det ju möjligt att göra det. Mm. Visst. Det är ett.
varit ett sätt för mig att hålla ihop, i och med att det är 90 minuter långt. Mm. Bach gör ju det så fantastiskt med sina koraler till exempel, man känner igen det. Mm. Omharmoniserat, det är ny text, nya infallsvinklar, men det är samma musik. Och just den idén har jag försökt använda, inte bara inom ramen för koralerna, utan också det instrumentala, tuttipartierna. Mm. Och det var något ställe där jag har använt precis samma musik, fast det är helt olika text. Det var enormt mycket arbete med att forma så att det blir rätt betoningar, rätt syllaber, rätt melismer, innan jag var färdig med det. Så att jag var tvungen att byta den instrumentala frågan, så sjunger du svaret. Och så var jag tvungen att göra tvärtom i vers två, för att texten skulle fungera. Ja. Men det blev snyggt. Ja, ja. Men det är här tonsättarens hemligheter. Just det. Så mycket. Hur känns det? Hur hör ni ljudet där så att säga? För piporna är en bit ifrån. Ja, just det. Ja. Det tog väl typ en dag innan vi lärde oss, eller så här, första gången. För det känns så konstigt för Andrew Canning som spelar, han sitter ju så pass nära ändå på sin pult. Och så, så kommer ändå ljudet 30 meter en bit ifrån, längre bort. Så det tog ett tag innan man liksom kunde orientera sig. Man får nästan känna det som att man ligger före liksom, hela tiden. Ja, jag förstår det. Vi vet så lite.